enligt. Vi kommer att få 15 hästar till start. Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Vinnaroddset på Sländan 6,77. Platserna Sländan 2,39, Vilmin 3,46, Stjärntrulf CS 4,51. Vinnaroddset 6,77, platserna 2,39, 3,46, 4,51. Två. Kör. Det börjar med galopp för nummer 1 No Ifs and Buts, galopp även för 3 Princess Orlando. Snabbast ut nummer 6 Cozy Lazy Love som också galopperar. Vi har noterat galopp i inledningen även för nummer 9 White Witch Dock. Då har vi 5 Polly Avenue där framme på väg mot täten i mitten av den första svängen. 5 Polly Avenue följt av nummer 13 och Pear Girl som är etta i andra spår. Följde bakom av nummer 2 Infinite Night. Diskvalificerad nummer 1, No Ifs About It, Emilia Leo. 500 meter, kilometertiden är 14,5. Det är när 13 och Pear Girl provade för täten, fick svar av 5 Polly Avenue. Ner i rygg på ledaren då nummer 13 och Pear Girl. Lämna längre ner i andra spår nummer 8 Hipster som etta i andra spår. Följde sin tur av nummer 10 Monday Moon. 3 på innerspår, 2 Infinite Night följt av nummer 4 Cupra. Vi har längre ner nummer 7 Santis, Amber, 11 Ulis, 15 Andes. Diskvalificerad nummer 3 Princess Orlando, Torbjörn Jansson. Upp till 1000 meters passering då med nummer 5 Polly Avenue där framme i täten varvar på en 16,5. Långt ner ifrån kön då påbörjat avancemang från nummer 12 Fragolinium. Utsöker sig framför då även nummer 11 Woolies. Som är först fram via tredje längre ner mellan hästar 15 and Dazzle Dyes. De är väl samlade här med dryga 800 meter till mål. Det är framme nummer 5 Polly Avenue som leder med 13 och Pear Girl i ryggen. Först i andra spår nummer 8 Hipster har med sig 10 Monday Moon. Vi har 7 Santis Amber där bakom i andra spår under avancemang längre ner 11 Woolies. Som har med sig nummer 12 Fragolinium. De är väl samlade här med dryga halvvarvet kvar till mål i V4 avslutningen. Där framme i täten har vi nummer 5 Polly Avenue som leder med nummer 8 Hipster på utsidan. I rygg på ledaren nummer 13 och Pear Girl. Det är när vi kommer här i utgången av den sista svängen. Nummer 5 Polly Avenue följde bakom av nummer 8 Hipster. På gång också då nummer 11 Woolies en bit ut i banan. Kommer här vid upploppets början nummer 5 Polly Avenue. Mitt i banan kommer 11 Woolies. Men det är 100 kvar för nummer 5 Polly Avenue som har greppet så kommer 11 Woolies upp på utsidan här den sista biten in mot mål. Det hårdnar till mellan 5 och 11. Det är invändigt 5. 5 Polly Avenue. Varpnäs Stall AB som äger Bernie Gustafsson tränar och Magnus Jakobsson körde till segern. Segertiden 15:06. Hederspris till segrande hästs ägare och hästskötare.
Färjestads Magnus Jakobsson har av tradition, vill jag nästan säga, stora framgångar när han gästar Dalarna. Det går osedvanligt bra för dig när du kommer hit, tycker jag. Du har laddat då. Ja, jag vet inte vad det beror på, men det brukar gå bra här. Jag trivs bra här. Och Berne har du ett bra samarbete med som tränar den här hästen som alltjämt är obesegrad. Ja, det blir ju hårdare och hårdare givetvis, men hon har gjort ett fantastiskt bra så här långt. Ja, nu är hon uppe i 220 000, nästan en kvarts miljon utan att förlora. Det är inte helt vanligt i dessa tider. Nej, det blir ju varsom det var, men vi får ju... Ja, oj, vi får göra det. Nej, men hon har gjort ett jättebra så här långt i alla fall. Och det finns förutsättningar för en fortsättning, tycker du? Ja, hon är lugn och fin och har bra teknik och allting sådär. Så att, jag hoppas att det duger framöver också. Femte spåret var inga problem? Nej, men sen blev jag lite konfunderad när Rickard ska galoppera i första kurva. Då var på väg att följa med han ut där, men fick påminna lite och då skärpte hon till sig direkt. Underbart. Stort grattis i segern. Tack så mycket. Magnus Jakobsson från Karlstad slår alltså till och vinner Björksläp och servicelopp med hela 100 000 kronor i första pris. Och det här är femte segern i femte starten för nummer 5 Polly Avenue. Grattis! Segerdefilering får vi av Polly Avenue och Magnus Jakobsson.